Man ska helst inte ha något tillbehör till bilen. Alltså vi brukar äta med hemstegbarnen, alltså varm skiva smak. That's it. Ingen bröd. Malin heter jag och representerar Nordisk Wagyu. Och jag tänkte berätta om, för er om hur Wagyu kom till Europa. Och det här hände sig för 10 år sedan. Min man fyllde 40. Och sent på födelsedagsfesten så fick han då present av en amerikan och sa att du får 2 kor. Och vi bestämde oss morgonen efter att självklart ska ta de här 2 korna och ha en stor grillfest, för det är världens bästa kött. Men på dagen senare så fick vi reda på att det skulle kosta 250 000 per djur att transportera de här levande korna från USA till Arlanda. Så vi fick reda på att säga tyvärr, tack för presenten, men vi har inte råd. Men han gav sig inte, han bet bort de här 2 korna till 8 embryon, och den startade vår resa. Så på julafton för ungefär 9 år sedan så var vi lite avlande och hämtade då en stor termos med 8 små termosar med 8 embryon. Och under tiden så hade vi fått tag på en länsveterinär för insemination. Vi hade hyrt ett antal kor som stod redo för ändamålet och även hyrt en bonde. Och där startade vår resa. Och under det här året har vi ätit fruktansvärt mycket gott kött. Vi har provslaktat och vi har testat. Idag har vi en besättning på runt 160 djur på 3 olika gårdar. Och jag har 7 frysboxar hemma där och haft jättemycket grillfester. Och vi är jätteglada att äntligen få lansera då en förädlad produkt till den svenska marknaden i form av en 100% veggieburgare. Vi kommer också att lansera en 50% veggieburgare så småningom. Den kommer finnas på saluhallar och butiker och ställen där foodies finns. De som tycker om gott. Gott kött. Och ni kommer få provsmaka det här småningom.